Ja, i natt har det varit kallt. Riktig köldknäpp. Så, tar ut alla rummen härifrån. Så låtsas vi att det är en köldknäpp här. Får vi se vad som är för någonting. Så, här har vi alla grejerna. Vi börjar med en biltematändare. Vi börjar med en Primus. Primus Optimus. Som har blivit otroligt trög att trycka ner. Det går knappt att trycka ner den. Funkar inte heller. Det är en biltema som är så kall som knappt går att hålla i. Det händer lite grann där. Nej. Vi tar en kinatändare. Ingenting där heller. Ta nästa biltematändare. Händer ingenting där heller. Tar ytterligare en kinatändare. Det var lätt att trycka ner i alla fall. Och vi tar en sån här kinatändare. Och där kom det lite. Wow. Gas. Kan man lugnt säga att ingen av dem funkade särskilt bra nu när det var så här kallt. Här är magnesiumstålet, hårt magnesium och ett mjukt. Det här är väl typ Proud American, någonting. Här har vi försvaret. Här är ett billigt från XXL eller någonstans. Och så min favorit från billigt från eBay. Den är stor så den ger väldigt lätt att hålla i och ger otroligt bra med gnister. Alla de funkar rakt ut från snöstormen. Kör en vända till när med de som... med gastämmarna. Ja, funkar. Biltema funkar. Typ. Bil i Kina. Funkar. Biltema. Funkar. Här som överraskade lite grann förra gången. Funkar inte. Här är grillvarianten. Kommer lite gas. Fortsätter att testa så bara senare med rusk. Den här är jättekall. Ja, nu börjar den funka. Den är stenhård att trycka ner. Det är någonting i fjädern som har blivit... Den här funkade i förra gången, behöver inte testa. Någonting i fjädern på den här primusen som har blivit jättehårt över natten. Biltema funkar. Den är också så fruktansvärt hård att trycka ner. Bil i Kina. Funkar fortfarande. Den funkar. Helt död. Funkar. Japp. Vi kör ett varv till. Alltså det är så kul. Det blir kall om handen bara att hålla i dem här. Funkar. Och den här funkar varje gång nu. Så har vi biltema-varianten. Funkar liksom lite, men sen inte alls. Och den här funkar. Det är bra fräs på den. Den har funkat, och den här. Det börjar hända saker i den här. Och den funkar. Så då är det biltema och den här. Som tar längst tid på sig att... är biltemas stormtända i Zippo-modell. Den är väldigt kall fortfarande. Här har vi en billig Kina-variant. Honging, som inte riktigt verkade gilla i kyla. Ja, nu är den igång. Och så har vi
den här kinan. Ja, den börjar funka nu. Ja, som jag säger, kinatänden var den som började fungera först. Men nu har alla kommit. Nu är jag fortfarande alltid lika förvånad. Den här verkligen trögt att trycka in. Man måste ta i rejält. Men alla de här funkar. Det som behövs är liksom att de bara värms upp lite grann. Vilket kan vara nog så svårt att göra i en snöstorm. Och det vet ni om hur det funkar. Det är bara att stoppa in dem innanför kläderna. Typ i armhålan eller i ljumsken. Och så får de värmas upp. Så, nu har vi simulerat minus 20 och alla funkar efteråt. Det här är deltagarna i stora tändartestet just nu. Ledsen för vibrationerna. Här, med magnesiumstålen, är fruktansvärt kalla. Fortfarande så är det nästan så här så det bränns lite fingrarna av kylan. Och det andra är här uppe. De skulle jag faktiskt inte vilja använda om det var riktigt, riktigt kallt. Sen hade jag fel. Det här är inte en billig XXL-biltema-variant. Det är ju Jukka-stickan. Jag tycker den här längden på eldstål är lite fånig faktiskt. Det är... skulle gärna få vara längre. Det är skönt att de har plasthandtag, för då kan man faktiskt hålla i utan att frysa ihjäl. Men den här typen av eldstål... jag vet, alltså magnesium är bra att kunna skrapa sådär, men det blir väldigt, väldigt kallt med det där metallblocket.